Idag ska vi ta reda på vilken svensk arena vi står utanför. Och vi börjar med den här. Här står vi utanför en arena som heter Biljettkassa Info. Det var svårt att komma på namn där. Nej, det var ett ganska tråkigt skämt. Jag känner dålig start på videon, men jag tänkte, jag försökte bara göra ett skämt. Kan ni sluta bua? Okej, var är vi då? Var är vi? Vida Arena har vi. Arenastaden. Säkra tryggheten i hela Växjö kommun. Andreas, vilken king, Växjö. Och vi känner oss trygga med att gå in i kartan. Wow, vilken segway. Nej, det var inte så bra. Okej, Växjö ligger ju här, det har vi alla lärt oss. Men var ligger arenorna? Det här kommer vara riktigt klurigt, hörni. Ja. Jag skämtade när jag sa att det skulle vara klurigt, men så hittade jag inte bara för det. Telestaden, kan det vara här? Ah, ligger Linnéuniversitetet där? Jag har aldrig fattat det. Okej, ska vi kikelura på vilken väg vi är? Vi är ju vid en rondell. 111 rondellen. Det är en väldigt fin byggnad för övrigt. Alltså den här. Det ser lite ut som, i Stockholm finns det en byggnad som ser lite ut som den där. Det var den jag tänkte på när jag såg det för första gången. Och titta här! Har vi ett litet hus i den här rondellen? Vem brukar stå här i? Det är alla de som svär under fotbollsmatcherna. De måste ställa sig i den här lådan och skämmas. Den här staden, jag kommer ihåg när jag körde det här förra gången, alltså Växjö, att de har typ 1 miljard rondeller, eller kanske det är 111 rondeller, som den här rondellen heter. Max City Gross. Det här kan ju vara bra. Hur kan det vara så svårt? Det ska inte vara så här svårt att hitta, men av någon anledning har det blivit världens grej. Här kanske, men det är ju verkligen i centrum. Här är liksom Växjö centrum och här är vi. Ja, det var ju otroligt svårt nått. Men okej, då kan vi ju göra så att vi går tillbaks till start. Vi är ju, är det här också en rondell kanske? Ser ut som det. Så att jag tror att vi är på den här sidan. Och det här kanske är den där byggnaden, kanske? Ja, det känns ju rätt. Vi har en arena här och sen har vi en här. Jag tror att det här är rätt. Vi gissar, 7 meter 5000 poäng. Det var rätt. Det var rätt. Jag undrar, är det någon där ute som har varit på den här arenan och kollat på fotboll eller någon konsert? Jag vet inte vad man brukar göra på arenor. Vissa arenor är ju så här multipurpose. Har ni varit på arenan i min fråga? Det var en väldigt utvecklad fråga, men den är inte så mycket svårare än så. Ja, men hörni, vi gör så att vi går vidare till nästa runda. Kul att få se Växjös arenor, eller arena. Det var otroligt många på samma plats, måste jag säga. Kollar vi här på kartan, är det här då 3 arenor? En här, och det här vet jag inte vad det är. Vi går vidare till nästa runda direkt. Här är vi då i Knivsta. Nej, jag skojar. Vindhems pojkarna. Välkommen till EB... Ja, någonting. Det är inte Knivsta, men jag har varit på Knivstas fotbollsplan och det såg lite ut så här. Det var många år sedan, så jag kommer inte ihåg. Jag har en liten busselplats. Vad är det för? Är det UL eller är det... Det är UL, okej. Säger mig inte jättemycket. Det säger mig att vi är i Uppsala i alla fall, så det är ju bra. Men var i Uppsala är ju lite det som är det kluriga. Var i Uppsala? Än så länge känner jag inte igen mig. Men skulle jag gå in här i kartan och kolla på Uppsala, skulle jag gissa att vi är på typ den här sidan. Eller den här sidan. Men vi säger här då. Bara få leka med tanken. Här kanske. Vi skulle faktiskt kunna kolla vad det här är för gatunamn. Tror Ekebyvägen är vi på. Jag tror inte att vi är här tyvärr. Nu, I had a dream. Det var att det skulle vara här. Och det är det inte. Ekeby står det här. Vänta lite här. Stod det inte Ekebyvägen? Ja, okej. Ekebyvägen har vi där. Och vi är på Tartugatan. Ja, precis. Det är så man säger det. Kom till Tartugatan. Så brukar jag säga. Så kanske det är... Ja, men här någonstans. Det stod IP här. IF VP Uppsala. Här måste vi ju vara. Underligt varför vi har hamnat utanför den här just. Det känns som att det är något privat liksom. Någon som faktiskt tränar här. Eller varför har vi hamnat här? Det finns inte så många fotbollsarenor i den här kartan. Det är typ så här 50 stycken, vilket det måste finnas hundratals i Sverige, fotbollsarenor. Man tänker väl att det finns i alla fall en per stad plus extra. Jag vet inte varför jag blev så arg över det här, men jag tänker att varför blev det just den här? Du som har gjort kartan, förklara dig. Kolla på den här videon och förklara varför du har gjort den här kartan. Men okej, då ska vi se. Det där ser ut som någon skola, kanske. Så har vi något skjul. Det där är ju
skjulet. Ja, det var det jag letade efter. Vi har hittat ett skjul. Vi är i linje med typ det där huset kanske. Nej, till och med där skulle jag säga. Vi gissar på det. Det är ju rätt. 9 meter 5000 poäng. Känns bra det här. Det känns som att vi tar oss igenom tillsammans. Vi går vidare till nästa runda. Ah, det var något sånt här jag var beredd på. Oh, dock står det väl Ullevi, eller? Ja. Det här kanske inte är så svårt. Det kanske inte är så svårt. Det borde ju vara då Göteborg, Ullevi. Där för övrigt Coldplay precis körde. Och jag såg en TikTok där det var ett gäng med människor som satt utanför Ullevi på en kulle. Och det var så otroligt bra ljud. Och det var otroligt fint för att man kunde se fyrverkerierna liksom utanför. Man hörde bra. Nu kanske jag, det känns som att jag försöker hitta bra saker om jag har sagt samma sak två gånger. Men, och sen den sista grejen var att man kunde se liksom publikens lampor. Jag ska försöka hitta det klippet och lägga det här. Otroligt kul. Och det var ju roligt också att det var många som var där. Så att gratis biljett, bra ljud och man kunde se ganska mycket. Ullevi, vi zoomar in på Götlaborg. Och så är det väl på den här sidan här någonstans skulle jag gissa mig till att det är. Jag har inte varit så mycket i Göteborg. Jag har för övrigt aldrig varit på Ullevi. Det får gå som det går nu. Men vi kommer ju i alla fall hitta det tror jag. Kanske att det är här eller? Det är helt fel. Här har vi det. Basketplan, fotbollsplan. Nej, skojar. Jag vet också för övrigt att man kan se det om man zoomar in. Alltså så här. Det syns. Det är så otroligt stort. Jag vet inte hur stort. Men det är väldigt stort. Här är det. Ullevi. 75 000 vid konserter. 40 sittande. Jag vill veta, Friends har 60 inklusive ståplats. Det är ju sjukt. Ullevi är alltså större i mina matematiska kunskaper. Ja, sjukt. Very crazy. För övrigt har jag varit i Friends. Jag måste säga det. Jag har varit där men inte Ullevi. Vad ska man göra? Jag gillar den här bilden också. Det är så äckligt att vara så nära folk. Men jag ska bara ta en panorama. 360 photo. Ingen var beredd. Hade någon sagt i närheten av mig, jag ska bara ta en 360 photo, då hade jag typ bara... Okej, kluriga är ju att veta vilken sida vi är. För att det kan ju vara hur fel som helst det här. Okej, jag tror att vi är på rätt sida. Men vi är ju typ här skulle jag tro. Så vi gissar på det. Det här är nojigt faktiskt. Men jag hoppas. Yes, 8 meter. Det hade kunnat gå riktigt dåligt där. För att man vet aldrig med de där bilderna. Om de är helt felplacerade. Vi går vidare till nästa runda. Fjärde rundan, det här går strålande ju. Och här är vi framför kanske Sveriges tråkigaste arena. Var är den ens? Är det här arenan? Sundsvall. Vad håller ni på med här? Vad håller ni på med? Var? Nej. Vår stad. Vilket dåligt font. Åh, gud. Ja. Jaja, det kanske är jag som inte kan läsa. Men okej. Sundsvall är vi i. Vi är i en liten kulle. På en kulle som man säger på svenska. Så vi zoomar in på Sundsvall. Ska vi se om vi kan se vad det är för arena. Vad den heter. SDFF Sundsvall kanske. SDC. Kanske att det är här. Känns ju inte helt idiotiskt. Vilken väg är vi på? Eller gatan? Vilken gata? För det säger en del om livet. Här har vi Slöjdgatan. Slöjdgatan, snyggt, där har vi det ju. Det var en otrolig gissning måste jag ändå säga. Men det såg lite ut som att det här skulle kunna vara en kulle liksom. Ni fattar, ja. Ska vi in här och bara, jag är så otroligt glad av att jag slipper stå kö. Där, titta. Äntligen fick jag se den. Vi är framför det där. Lite längre åt det här hållet kanske. Ja, vi gissar på det där. Det är säkert okej. 7 meter skulle jag ändå påstå att jag är närmare. Men who's counting? Vi går vidare till sista rundan. Alltså, vi går med flygande fart igenom det här. Men det har varit otroligt kul måste jag säga. Jag hoppas på en riktigt bra sista runda nu. Vi kör. Här är vi. Akkreditering. Ja, okej. Okay. Ja, det här såg ut som Vilda Västern typ. Nybebyggt område ser ut som också för övrigt. Här då, Landskrona. Pilåkern. Var kan vi vara? Kan vi se någonting här som... liksom säger vad vi är. Vi har en Stena fastigheter. Har vi någonting här? Vänta, vad sa du? Ah!
Det är som ett barnprogram liksom. Landskrona är vi. Det har vi ju förstås här. Här förstås har vi det. Landskrona är ju precis här. Ja, exakt. Här har vi ju såklart Landskrona. Ah, jag visste väl att Landskrona var här. Jag hittar för fan Falköping innan jag hittar Landskrona. Är det längs med vattnet? Jo, men visst är det längs med vattnet. Här är det ju. Gud, jag alltså fick hjärnsläpp, skyller på det. Var är vi då? Vilken arena var vi vid? Vi är vid en, ja, Landskrona Boys. Var ligger Landskrona Boys? Här kanske? Landskrona IP har vi här. Kanske att det skulle kunna vara där. Vi kan kolla vad vi är på för gata i och för sig. If we can find the gata now. Pilåkersgatan. Pilåkersgatan, ja. Vi är ju här, vad sjukt. Och då är ju nästa fråga, vilken arena är vi framför? Är det den här eller är det den här? Vi går tillbaka till start. Nu gäller det att vi hittar någonting riktigt bra här. Här är ju vänta, jag känner ju faktiskt igen mig. Jag tror att vi har kört den här. Kanske. Jag tror att vi är där. För att den svänger ju liksom. Och där svänger det och där är rakt. Så att jag tror att vi kommer gissa på det här där. Ska bara se. Ja, jo, visst är det så. Vi gissar på det där. Boom, spot on, get a perfect guess. Ja, jag vet inte om det var en perfect guess. Det var ju 2 meter, men 5000 poäng på sista och 25000 totalt på hela gamet. Vilken grej, hade ni kunnat ta alla de här? Skriv i kommentarerna, kul, jag tyckte det var väldigt kul. Vad vill ni se näst? Skriv i kommentarerna. Så ses vi i nästa video och prenumerera också. Why not, when you're down there. Vi ses, hörs, hejdå.